Men jag håller också på med en sån här psykiatrisk utredning. Inte den tjejen. Hon verkar ju helt normal. Hon får passa mitt barn. Nej, men just nu så visar det sig att jag mest troligt har ADHD och autism. Jag tror inte att det gick. Jag tror att den ena tog ut varandra. Det är typ varandras motsats. Som autisten är helt så här, den behöver total kontroll, ordning och är rädd för musik. Och ADHD är en dampunge som käkar grus. Och jag har båda samtidigt i hjärtat. Men så här, för enligt min psykolog så är jag översmart och kan lösa svåra matematiska problem. Men sen så hoppar jag upp på bordet och bajsar på dem! Nej, men det är ju som så här, autisten behöver total kontroll, ordning, gör listor och ställer larm. Och så här, dampungen är bara kaos! Autisten är dampungens personliga assistent! Så jag är min egen personliga assistent! Utan att få betalt! Men det är också så här, väldigt skönt att veta vad fan det är för fel på en. För det förklarar också varför jag lyckas läsa på Cambridge i England. Men nu använder den examen till det här!